Hallå, hallå i stugan! Den här bebben har föräldrar. Ser du, han till vänster här. Och de föräldrarna kommer att hjälpa oss alldeles strax. Du ska... Men den där får inte vara med. Nej, precis. Du har kött där du kan äta upp. Åh, mat! Ta en till, för guds skull. Det kommer att gå åt. I förra avsnittet så hittar vi en bastion och vi raidar den så vi har två stackar med guld här. Ja, det blev en jäkla massa guld. Ja. Två block försvann i vetenskapens namn. Ta mig till dina föräldrar, äckelunge! Men det, och det är en gast rätt över huvudet på oss. Det är det, ja. Rätt över huvudet här. Hej! Jag såg ett par ben. Den vill jag panga på. Skrik då! Åh, en tår. Eller, nej, vad fan? Vad var det där? Nej, vad var det för något? Det var, fick man gunpowder av dem? Ja. Men vad fan, softies? Ja, jag vet. Vad fan liksom? Går jag kutta bort alla jävla träd här så att det blir lite öppen yta så det kan spåna fler grisar. Ja, det vore jätteskönt. Mat på ett lättare sätt. Ja, det vore jättetrevligt. Jo, nej, det var piglin zombies. Vi ska hitta såna grisar och sen ska vi trada jättemycket snart när vi hittar dem. Ja, mängder. Mängder ska vi ska gräva ner dem i ett hål så de får känna, här går det igen, en jävel. Så får man kasta ut lite i taget så att det inte blir spånar. Precis. För de tar vi bara upp en ingot åt gången, va? En i taget, ja. Om jag suttar ut lite här så bara, oh, a piece of candy, säger jag då. Oh, a piece of candy. Och sen börjar jag gräva runt han här. Nu kommer du här. Ja, det är bara splifan. Ja, det gör det. Så, nu är han splifad. Och sen gräver vi liksom en gång typ här så man kan plocka ut grejer. Ja, ja, precis. Det är väl bra. Ja, det blir skitbra. Så, då ska vi se här om vi kan slänga in, om jag slänger in alla. Eller ja, nu kanske det tar mer än 5 minuter för att plocka upp det. Ja, det tror jag. Nu kommer det en hoglin här. En stor gris. Ja. Men det är ju blåa svampar här så det gör ingenting. Ja, just det. Han kanske inte vågar. Ja. Nej. Vi ska se vad vi kan få här. Lite pilar har jag fått än så länge. Pilar är bra. Ett par nya, lite nya dojer hade varit mysigt. Ja, det hade varit trevligt. Ja. Fick en water bottle. Så man kan ju till splash komma på. Eftersom vi har gunpowder. Ja. Ja, precis. Jag tror Blazard har lite skada av det, men han, väldigt lite. Han slängde ut såna soul sand skor, men han satte på sig dem själv. Va? Jävla as. Jag hörde, men vilken jävel! Jag hörde han satte på sig dem. Men du får ju slå ihjäl han sen. Ja, hårt och besynnerligt. Ja. Han bara, det här ska jag ha. Ja. Vad taskigt. Vilket asshole. Det visste jag faktiskt inte att hon gjorde. Inte jag heller. Inte jag heller. Jag ska gräva i alla hörn så att man kommer åt. Jag tog upp. Tog upp guldet här. Här får du. Oj, nu är det action. Haha, ja. Du vågar inte gå förbi ditt läckel. Nej. Kan man inte hålla i en sån? Jag vet, det kanske går. Jag provar att hålla den i andra handen. Ja, gå fram. Ska se. Kanda! Nej, han vill inte. Ja, jag är inte rädd för mig. Nej. Jag är nästan död igen. Fan. Fan i mig! Jag måste få ihjäl den så jag kan få mat. Men hör du, ta guldet här då, äckel. Ah! Förbenat. Det där hjälper inte. 3 block upp tror jag att ens räcker till dem där. Eller ja, du kan inte slå dem tror jag, men... Ja, jo. Jag klippte gärna dem förut. Jaha. Kom här nu då. Jag behöver dina muskler. Och det här skulle du behöva. Splash potion of fire resistance. Ja, den är fin. Ja. Vad fan? Förbenad. Förbannat. Fan, 26 spectral arrows. Jag ger upp på den där, jag har bara ett hjärta nu. Där jäveln, ja. Ja, du tog bort min lilla vallgravsvägg där, ja. Ja. Jo, det har du gjort. Alltså, har jag gjort det? Mm. Vilken jävel. Ja, du är en jävla jävel, är du? Ja. Var det ett bygge, alltså? Ja, det var min vallgrav och sen var det en vägg där. Aha. Det är fantastiskt. Ja. Fått lite kvarts och så nu. Var det där då? Ja, det kan vara fint. En till splash potion of fire resistance.
De är ju bra. Ja, ja. Väldigt bra när man ska in i Fortress. Eller ner i lava. Ja, ja, eller ner i lava. Något av det. Jag gillar faktiskt att de här gamla piglinzombierna har fått öron. Eller ett öre i alla fall. Har de bara ett? Ja. På mitten. Ja, som näsa. Ja, precis. Men vad fan, varför har de bara ett öre? De är ju zombies, jag har ramlat sönder. Det är skelettsidan som de inte har örat. Ah. Måste det vara. Den andra har för, liksom förtvinat. Jaha. Usch, usch vad äckligt. Kan du kasta upp något bra nu då? Typ någon enderpearl eller någonting? Jag hade väl haft en efficiency diamanthål. Jaha. Ja, det hade varit trevligt. Det där är lite väl långsamt. Tar sån jävla tid att ta bort dem här. Hogglind! Usch! Jag tror aldrig jag har varit på någon värld där jag är på konstant ett hjärta hela tiden. Det är sant. Riktigt illa. Men ta... Jag kan slänga upp lite mat till dig. Jag kommer inte ens komma ner här utan att dö. Ja, du har den där röda grejen som du kan ta tag i. Jag kan i och för sig, jag gör så här, jag gör en trappa åt dig. Det där kändes bra. Super Mario 64, den är trött. Låter han så? Ja. Då vet man att man är trött om man låter så där. Man hör det väldigt väl. Ah, fan, jag har ju två järn här. Nej, de sparar jag. Fan, det är så dumt ska jag inte vara. Det är bättre att spara till en hink. Ja, det är det. Mycket bra. Ja, jag har varit mycket, mycket bättre med en hink än med en järnho. Som du kan hälla vatten i. Ja, precis. Jag kan ha den när jag brinner. Tre enderpearls of this. Jaså? Nej, du vet du. Ingen järn. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Men 45 pilar har jag hittills i alla fall. Ja, det är bra. Jag skulle haft fler piglingubbar här egentligen. Ja, precis. Egentligen ska man väl ha ett helt gäng så att det ska gå fort. En gast hade varit mysigt om man kunde locka till sig så att den skjuter på en. För då kan man liksom få skjuta bort det här. Det är fyra stycken hogglin som har spånat här nu. För att du har grävt bort så jävla mycket. Ja. Det var ju meningen. Nu ska vi bara komma på ett sätt att döda dem utan att dö själva. Ja, det funkar bra med vallgrav och vägg tills någon tog bort vallgraven. Eller ja. Väggen. Ja, det var jävla dumt. Kan vi göra en gång inne från huset och ut och sen till en grav? Jättegärna. Just det nu tänker jag nog bara göra en vägg så att de inte kommer in här, tror jag. Fram till mig så här. Ja, just det, vi har inte svampar hela vägen, nej. Precis! Jag fattar inte att vi inte har hittat en warped forest. Det tycker jag är lite obegripligt. Precis, de finns verkligen ingenstans. Här har det en stack till. Det är bara Soul Sand Valley i den här världen. Ja, tittar vi på kartan här så ser vi att det är Soul Sand Valley runt. Det brukar vi typ aldrig hitta när vi kör annars. Nej, inte, definitivt inte så här mycket. Då är det någon liten plutt bara. Hela västen och södern är Soul Sand Valley. Sen har vi vanlig död mark. För jag tror inte vi... Eller vänt, du! Dö! Eller nej! Men om vi bonemilar på en sån där svamp, då blir ju den ett sånt träd. Ja. Och det får man väl inga svampar av. Men det kanske man de inte får. De droppar. För annars borde jag haft fulla inventoriet med röda svampar nu. Det har jag inte. Vi har inte fått upp en sån röd svamp ifall du minns det. Nej, men jag har ju tagit sönder massor med träd. Så jag tänker att... Vad snackar du träden droppas... nu? Jaha. Nej, det, när man bonemilar en svamp kommer upp en stor svamp. Eller vad tänker du? Nej, en sån här svamp. Ja, det är... De kan då, blir det, då blir det ett sånt träd. Ja, ah, just det. Jag tänkte om man kunde få fler såna här svampar av de vi redan har. Men det tror jag inte. Nej, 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 nej. Nytt och sönder. Vad behöver du? Det var pickan. Det var pickan? Ja, bara min lilla picka, vet du. Nu har vi 10 enderpearls, tror jag. Aha. Yes, 10 enderpearls. Så vi kan komma till the end snart. Ja, precis. Hade vi inte tänkt om, men... Nej, men det hade gått. Men vi kan. I vanliga världen. Ja. Vanliga världen hade det gått. Där fick jag 15 iron nuggets. Ja, jag skulle precis fråga om du hade fått nuggets. Hur många fick du förra gången? Det var jättemånga. 36. 36, ja. Så jag fick väl dubbel exemplar då. Ja, vad sa du att du fick nu? 15. 15. Ja, då fick du jättemycket förra gången. Ja. Det var ju några stycken.
Ja, han sprang ner själv. Han såg guldet. Han bara, jag vill ha. Jaha. Grabbar, vänta på mig. Grabbar, jag vill ha guld. Nu har jag en stack plus... Ja, en halv stack med spectral arrows. Nice. Det är jättenice. Hur nice mycket guld har du tradat iväg? Jag är på min andra stack nu. Så en stack... Sen har jag nyss börjat på en ny här. Jaha, det är ju bara hälften då. Jo. Oh, jävlar. Ja, det tar en stund att trada. Ja, de är... Fast det är effektivt ändå. Ja, det är det. Du skulle ha varit fler bara. Ja. Se om jag kan... Jag vet inte, de här kan man inte locka på. Va? Om du slänger ut guld som man slänger ut bröd till villagers. Ja, just det. Det går ju förstås. Nu har ju inte jag något guld. Men om jag hade haft det så hade jag kunnat gjort det. Så hade det varit det bästa guldet i världen. Ja, det hade det varit. Kan inte locka med hjälmen? Fan, nu är så hungrig så jag inte kan springa igen. Fan, vad störande det. Tar du inte kött av mig? Jag kan liksom inte döda något, för jag dör ju bara. Jag vet inte hur man ska göra det här. Nej, 23 nuggets till. Damn! Fan, då kan vi göra en hink. Då kan vi ju elda dem. Elda hoglin, sån är jag. Ja! Och få brunnen mat. Fast då brinner inte maten upp dem för målen läggs i lava. Nej, men man duttar ut med hinken bara och sen upp med den igen. Du menar, ja, ja, det kan vi få. Ja, för då kan vi nog få mat hyfsat lätt. För då skulle vi kunna göra som någon liten rutnät upp, en bit upp i luften. Typ 3 block upp med slabs. Så att de inte kan spåna där, men så spånar de under istället. Så går man där uppe och duttar ut lava på dem. För all del. Det borde ju gå. Ja. Så vi ser, då tar jag alla splash potions här. Vi kan ta varsin splash potion med oss. Till... Ta varsin splash... Ja, men om vi ramlar ner i lava så är det bra. Ja, du... Men ska vi någonstans? Jag ska hämta lava nu i en hink, tänkte jag. Jaha, du tänkte så! Rinner inte någon lava här någonstans i krokarna? Ja, kanske här det. Här är en till. Ja, nu är det 3. Men ingen guld kvar. Jag tror jag såg lava här bakom. Aha. Här är lava. Nice. Och Bebe. Bebe boy. Han har massa skoj. Så. Hot stuff. Man tackar. Brinn. Så ifall kan få dem här och brinna upp. Jag bränner dem då. Ja, vilken bra väg jag gjorde här. Fast når du ens här uppifrån? Ner till marken? Nej, det tror jag inte. Det här är bra. Ja, I like. Jag gillar det. Nice. Kolla, mat. Bränd mat, vet du. Vad fan, kan han inte springa? Ja, det verkar inte som det. Han verkar inte slå mig heller om jag går nära han. Eat meat. Hur mycket mat blev det? Det vet jag inte, jag hade lite innan. Jag såg inte mycket jag hade innan. Aha. Men det blev väl 3 var kanske. Som du brukar bli. Det är ju jättemycket. Ja, så du vill att man ska gå upp där alltså. Ja, så att man kan vara helt säker här uppe. Ja, säker kan man betta. För jag funderar på om man kan dutta lavan på dem eller om det måste vara på marken. På marken måste det vara. Ja, kan du testa om du når? Ja, det gjorde jag! För jag når inte att sätta slabs på backen. Eller? Nej, jag når. Det var så fan. Jag har ultralängd på min arm. Ja, inte bara armen. Nej. Det är plånboken, va? Jajamän, den är extra lång. Ja, skitbra plånbok. Men här nere har ju vi 2 par dojer nu. Oh. Ska take vi... Him. Take him. Ja, du menar så, ja. Ja, jag för fan slakt av skiten. Det var ju bra att de hade kastat dojer och snott dem själva. Titta! Woho! Oj. Tack ska du ha. Soul Speed 3, man tackar. Fan vad nice! Smuttbulle! Här har vi ju... Nu vart det ju jävligt fult här, men det går att laga. Ja, jag tänkte man kan göra någonting med sån här vines upp så man kan klättra.
Vi kanske kan sätta trapdoors över så att det inte är så fult. Ja. Ja, över det här. Om vi ska ha det kvar och locka till oss fler någon gång. Ja, vi kan täppa igen det. Det är bara gräva igen. Ja, det var väldigt fult faktiskt. Det är Men det var effektivt. Menar att det är fult? Ja, det är fult där. Fult. Jag hade väl haft en gång upp till den här. Inifrån. Ja. Så ska man liksom gå ner i golvet och sen komma upp här på ett säkert sätt. Jag har en idé. Alltså, har en idé? Jag måste ha mer byggblock. Okej. Visa dina mad skills, yo. Kör en klassiker. Så, och så kör man en stege upp här. Sätt den fina lampan jag hängt här utanför oss så det ska vara ljust och fint. Åh! Ja, klonk, visst! Klonk, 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 klonk. Så låter det. Alman slår huvudet. Ja, klonk, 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 klonk. Ja. Ja, för det där ljudet känner jag igen. Mm, jag har alltid hört att det låter så. Och då gör vi så här och sen en stege där inne, inifrån. Ja. Absolut. Ja, nu, jaha, du tänkte från hur, va? Så vi går ner här inne i säkerhet. Ja, du menar så, så gör man det underifrån. Ja. Jaha, ja men då gör vi väl så då. Så ingen kan komma åt oss alls. Ja visst. Men på den säkra sidan. Jag tänker att vi fixar det imorgon kanske. Får vi se vad vi hittar på, ja, då. Men nu börjar vi bygga bas. Det här känns bra att vi inte är på äventyr och dör längre. Ja, det är skönt att få göra ett litet hem åt oss här. Så att vi kan dricka våran mjöd. Chai-te. Just det, chai-te. Ska vi dricka här. Koffe-kaffe. Ja, exakt. Och bara ta det lugnt ibland. Ja, det blir bra. Hörs i val, hej då! Hej då!